Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመጸነይኩም Shalom Guds församling, Guds frid vare med er. አናኩም ሰላሐዲን መስሐውኩም ሴሚና መጺና ዘለና Det är er broder Saladin med broder Sam. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ናን ከፈሊና Och det här är programmet som vi får ta del av det bästa ordet för den bästa dagen. ግን ሎም ፕሊዝ ቅድም ምክፋለይ ሓደ ነገር ካሕተኩም Men innan jag delar ordet så vill jag fråga er en sak. ቀዳማይ በዚ ትምህርቲ ዝትባረኹ ዘለኹም ሰባት እንድሕራለኹም ኮንኩም እዝናትና ሊንክ ናብ ሰዲድኩም ሎም ደይ ትፈልጡ 10 ሰባት ሰዲድኩም ኣብዝናትና ሊንክ ተኸተልቱ ኾኑ አድሞ Och för er som har fått bli välsignade av det dagliga ordet och ni har tagit tag av det här ordet så ber vi er att skicka till 10 personer och dela länken så att de ska också kunna få bli välsignade. ካልኣይ ኩልኩም ነዚ መደብ ዝተከታተሉ ዘለኹም ኣብ ህይወትኩም እንታይ ለውጢ የምፅልኩም ከም ዘሎ ኩልኩም ዞም ትሰምዑ ዘለኹም ወይ ኣብ ኮሜንቴራ ጽቡቅ ጌርኩም ሙሉእ ጽሓፉልና ወይ ድማ ኣብ ታሕቲ ዘሎ ናይ ፌስቡክ ናትና ኣቲኹም ኣብ ሜሴንጀር ኩልኩም ጽሓፉልና ከመይ ከም ዘሎ ህይወትኩም እንታይ ለውጢ የምፅልኩም ከም ዘሎ ንገሩና Och den andra delen det är alla som har fått se stora resultat av det dagliga ordet och som har blivit påverkat och förändrat era liv. Skriv till oss er vittnesbörd. Skriv här i kommentaren eller skicka in på vår Facebook-hemsida. ስለዚህ ኩልኩም ትሰምዑና ዘለኹም እዚን ክትገብሩን በእምነት ክጽብየኩም እየ Och för er alla som lyssnar det här jag förväntar er tro att ni gör de här handlingarna. ኦኬ ናይ ሎም መዓልቲ ንካፈሎ ቃል Så dagens ord ስለ መራሕቲ ምጽላይ ዝብል det är be för dem som är i ledarskap. ቀዳማይ ጢሞቴዎስ ምዕራፍ 2 ካብ 1 ክሳብ 2 I första Timoteusbrevet kapitel 2 vers 1 till vers 2. እምበኣር ስለ ኩሉ ሰብ ብኩሉ ኣምልኾን ምርዛንን ሃዲእና ብዘይሁከት ምእንቲ ክንነብርሲ ስለ ነገስታትን ስለ ኩሎም መኳንንትን ልማኖን ጸሎትን ምህለላን ምስጋናን ክግበር ቅድሚ ኩሉ እምዕድ ኣለኹ Så från vers 1 står det: Först av allt uppmanar jag till bön, åkallan och förbön och tacksägelse för alla människor, för kungar och alla ledande ställning, så att vi kan leva ett lugnt och stilla liv på ett sätt Guds fruktigt och värdigt. ስለ መራሕቲ ምጽላይ ነብስ ወከፍ ክርስቲያን ኣብ ህይወት ክላመዶ ኣሎ Att be för ledarskap det är en viktig sak som alla troende behöver lära sig i sitt liv. መጽሐፍ ቅዱስ ንመራሕቲ ኣቃልሉ ኣይብልን እዩ Guds ord säger inte skoja om ledarskap. እጽረፉ ኣይብልን እዩ Det står inte att använda dåliga ord gentemot dem. ጸሊ ይዝብል Det står be. ስለ ኣብ ሃገርና ዘሎ መራሕቲ Alla ledare som finns i vårt land, ስለ ንነብረሉ ዘለና ስፍራ መራሕቲ de som vi bor hos ledarskapet som finns መታን där, ንሕና ብሰላም ክንነብር för att vi ska kunna leva ett lugnt och stilla liv, መታን እዩ ኣምላኽ ብግቡእ ክንዓይ för att vi ska kunna föra fram Guds verk på rätt sätt, ሓሳብ ኣምላኽ ክቆጻጸሮም för att Guds tankar ska styra, ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ ብኦም ክሓልፍ för att Guds vilja ska ske via deras liv, ብርሃን ኣምላኽ ክበጽሖም för att ljuset av Herren ska nå dem, ነቲ ተቐሚጦምሉ ዘለዉ ስፍራ ብቑዓት ክኾኑ för att de ska vara värdiga den positionen de har fått. ስለ መራሕቲ ምጽላይ ይደሊ Så då behöver vi be för ledarskapen. ስለ መራሕቲ ምንብርካኽ ይዘድሊ Vi behöver knäböja oss för ledarskapen. ምኽንያቱ ጻድቕ እንተነገሰ ህዝቢ ብሰላም ይነብር ይብሎ För det står om den rättfärdige ber då, om den rättfärdige regerar så lever de andra i ስለዚ frid. እቶም ኣብ ናይ መሪሕነት ስፍራ ዘለዉ ናይ ጽድቂ ህይወት ካኣትዎም För att de som är ledarskap, att de ska få den rättfärdiga vägen. መንገዲ ጽድቂ ክኸተሉ För att de ska följa den rättfärdiga vägen. ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድን ሓሳብን ናብ ህዝቢ ከሕልፉ För att de ska kunna framföra Guds frukt i ስሊኦም tankesätt. ምንብርካኽ ይደልየና Då behöver vi knäböja oss för dem. ስለዚ ኩሉ ግዜ ስለ መራሕቲ ሃገርኩም ሕማቅ ቃላት ከተውፅኡ ኣይተዋዕሉ Så tala inte ont om era ledarskap som finns i landet. ናይ ብሓቂ ንህዝብኩም ተደኣ ተፍቅሩ ኾንኩም ወይ ነፍቅር እንድሕር ኮይና Så om vi verkligen älskar vår nation och folket som finns här, ካብቲ ቀዳማይ ክንገብሮ ዘለና ስለ ንህዝብና ዝመርሕ ዘሎ መራሕቲ ኩሎም ኣብ ዝኾነ ሃገራት ዘለዎ ስሊኦም ብትኽክል ጠጠው ንኽብሉ ትኽክለኛ ሓሳብ ክሕዙ ክንብርከኽ ኣለና så den första viktiga punkten, om vi älskar dem, bryr oss om dem i vår nation, så behöver vi knäböja oss och be för dem. ልክዕ ከምኡውን ኣብ ቤተ ክርስቲያን ንመርሑና መራሕቲ እውን Och exakt samma sak för de som leder oss i församlingen. እሶም ድማ መታን መሊሶም ደው ክብሉና መሊሱ ብኦም ሓሳብ ኣምላኽ እንዳመፀ ህይወትና ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ክሳገር ስሊኦም እውን ክንብርከኽ ኣለና För att de ska kunna stå fasta och förmedla för oss det Gud vill att vi ska göra, att de ska vara starkare, då behöver vi knäböja oss och be för dem. ሐዋርያ ጳውሎስ ስሌና ከዓ ጸልይ ድብል Aposteln Paulus säger be för oss också.
ስለዚህ ናይ በሓቂ እቶም ትጥቀምሎም ዘለኹም ፓስተራትኩም ካብኦም ምጥቃምኩም መሊሱ ክውስኽ ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም pray for them. Så de ledare och pastorerna har över era liv för att ni ska kunna få nytta också. Be för deras skull att de växer så att ni kan växa också. ምክንያቱ ንሶም ኣብ ሂወትኩም ኣዝዮም ኣገደስቲ እዮም Och det är för att de är jätteviktiga i era liv. መራሕቲ ሃገርና ካልካ ከምኡ ኣብ ሃገርካ ኣዝዮም ኣገደስቲ እዮም Samma sätt som ledare i nationen är viktiga för nationen. መታን ሓሳብ ጸልማት ከይቆጻጸሮም ንሕና ብጸሎት ክንሰብሮ ይግበአና För att inte mörkrets tankar ska styra dem så behöver vi bryta det i bönen. ስለ መራሕቲ ምጽራይ ንላመድ Låt oss lära oss att be för ledarskapen. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.